Kammaren övergår nu till att debattera kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiets svar på interpellation 220 av Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna, angående det svenska glasarbetet. Ordet går först till kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Tack, fru talman. Gudrun Brunegård har ställt mig 3 frågor angående hantverket i Sverige. Den första frågan gäller om staten ger stöd till andra hantverksutbildningar i landet motsvarande Riksglasskolan i Nybro, som har en stark kulturhistorisk koppling. Vidare hur jag ser på värdet i att behålla hantverkstraditioner inom yrken med få aktiva utövare. Slutligen frågar hon vilka åtgärder jag är beredd att vidta för att hantverksyrken som glasarbetare ska finnas kvar även i framtiden. Och låt mig försöka besvara dessa frågor samlat i de mån jag kan utifrån mitt ansvarsområde då som kulturminister. Först så delar jag Gudrun Brunegårds oro för framtiden för de hantverk som har kulturhistoriskt värde och som riskerar att försvinna. Det inhemska hantverket är sedan länge utmanat av en industriell produktion och av billig import. Och det är viktigt att konstnärliga, kulturella och kulturarvshistoriska traditioner inom hantverk kan bevaras och värnas. Jag menar också att regeringen tar stort ansvar för de unika kunskaper som ligger nedlagda och traderade i olika hantverksyrken med kulturhistoriska kopplingar så att de kan bibehållas och vidareutvecklas. Så låt mig då ge några exempel. Utbildningssystemet erbjuder olika möjligheter att utbilda sig för yrken med hantverksinriktning. Inom gymnasieskolans hantverksprogram finns utbildningar som leder mot yrken som guld- eller silversmed, sadelmakare, urmakare, glasblåsare och tapetserare. För mindre hantverksyrken då kan huvudmän ansöka hos Statens skolverk eller Statens skolinspektion om att få anordna så kallade riksrekryterande utbildning, vilket ger möjlighet till större elevunderlag och bättre förutsättningar att bedriva en viss utbildning. Riksrekryterande utbildningar inom små hantverksyrken finns, bland annat för guldsmed, glasblåsare och båtbyggare. Även på eftergymnasial nivå finns möjlighet att utbilda sig inom hantverksyrken med kulturhistoriska kopplingar. Inom yrkeshögskolan finns, förutom de breda utbildningar som ska svara mot arbetslivets behov, även utbildningar inom smala yrkesområden som modist, förgyllare, dekormålare och musikinstrumentmakare. Och dessa utbildningar syftar till att bevara yrkeskunnande inom yrken där det finns mycket få utövare, även om det inte finns ett självklart arbetsmarknadsbehov. Myndigheten för yrkeshögskolan administrerar även ett statligt stöd för konst- och kulturutbildningar där en del av utbildningarna syftar till att bevara eller utveckla kulturarvet. Och inom utbildningsformen återfinns utbildningar inom vävning, textilhantverk, keramikformgivning, slöjd och hantverksteknik med mera. Sen avsätter även regeringen årligen drygt 260 miljoner kronor i anslaget bidrag till kulturmiljövård för bland annat ombyggnad och vård av kulturhistoriskt värdefull bebyggelse. Bidraget kan gå till merkostnader för kulturhistoriskt motiverade byggnadsarbeten och för medverkan av särskilt sakkunniga vid utredning, projektering och utförande av arbetena. Och det innebär att utbildade hantverkare ska användas vid arbeten och vård. Och även det är ett sätt för regeringen att främja en fortlevnad av en lång rad olika hantverk. Jag vill också nämna den nya politiken för arkitektur, form och design som vi kallar gestaltad livsmiljö. I den betonas att kvaliteter i gestaltning och utförande är viktiga för människors livskvalitet och på ett sätt som inte alltid går att mäta i ekonomiska termer. Gestaltning är både tanke och utförande. Det är design, materialverkan. Och att driva kvalitet i gestaltning av det nya som byggs kommer därför också att ge förbättrade förutsättningar även för hantverket. Jag tror att den nya politiken för gestaltad livsmiljö kommer att bidra till och öppna upp för en ännu större efterfrågan på ett gediget hantverk av många olika slag. Så mot bakgrund av det vi har nu anfört vill jag mena att regeringen genom ett stort antal insatser visar hög medvetenhet om hantverkens betydelse och även tar ett stort ansvar för att bevara, stärka och bidra till hantverkens utveckling för framtiden. Tack! Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack statsrådet för svaret. På mitt skrivbord här på riksdagen har jag ett glasäpple ifrån Pukebergs glasbruk i Nybro. Det står där nere på bordet nu. I konsthistorien symboliserar äpplet kunskapen. Det är lämpligt just nu i den här rollen jag har i utbildningsutskottet. Men också med tanke på att Riksglasskolan som jag
utgår ifrån i den här interpellationen ligger just i Pukebergs glasbruk. Svenskt glas är världsberömt, inte bara i Sverige. Även på andra sidan Atlanten finns specialbutiker med svenskt glas och många amerikaner känner till glasriket och kan namnge flera av de kända märkena som ofta har namn efter den ort i Småland där glasbruket ligger eller låg. För många är ju tyvärr nedlagda. Och många personer har nog sett, åtminstone på tv, hur den här rödglödgade glasklumpen som är längst ut på glasblåsarens stång. Och man fascineras av hur en klump som kan se likadan ut i början, hur den kan förädlas till en smäcker fot, glas, ett smäckert dricksglas på fot. Men samma glasklump kan också bli en tung brevpress eller en sirlig skulptur eller kanske en vacker blomma att lägga på bordet som dekoration. Och många som besöker ett glasbruk får också möjligheten att provblåsa och då inser man att det här är inte enkelt att kombinera rätt kraft i utblåsningen med att samtidigt rotera på den här stången så att inte föremålet blir snett. Och när man har fått den lilla insikten så förstår man ju varför svensk glas är så dyrt. Det är ett hantverk och det tar tid att lära sig och det tar tid att utföra varje enskilt moment också. När jag besökte Riksglasskolan så hade man kanske, det var en elev som höll på nästan hela dagen med ett enda dricksglas. Det tar tid. Riksglasskolan i Nybro är det enda i sitt slag i hela Norden som ger en treårig grundläggande utbildning i glasarbete. På skolan går både gymnasieelever och yrkeshögskolestudenter och dessutom en del på uppdragsutbildning även internationella studenter. Och på det viset så kan de hålla volymerna på någorlunda nivå. Men varje utbildningsplats kostar mer än dubbelt så mycket som en plats på ett teoretiskt program. Sen är det ju så att som i alla hantverksyrken att när man har gått färdigt den här yrkesutbildningen så är man ju ändå inte fullärd utan man får gå som lärling några år ytterligare. Huvudmannen för Riksglasskolan just är Nybro kommun och det är inte helt okomplicerat för att det innebär att skolan ständigt ifrågasätts när kommunen måste se över sin ekonomi och utbildningsförvaltningen ska göra sina besparingar. Så det statsbidrag som man får är ju ett välkommet tillskott men det har legat på exakt samma nivå i ungefär 20 år. Och mycket av det ursprungliga värdet har ju ätits upp av inflationen under tiden. Jag förstår av statsrådets svar att det finns andra smala hantverksutbildningar i motsvarande situation. Och jag undrar nu om det finns skäl att utreda hur det framtida stödet till den här typen av smala hantverksutbildningar skulle behöva se ut för att ge den långsiktig bärkraft. Tack så mycket, kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Tack, fru talman. Först vill jag verkligen tacka riksdagsledamot Brunegård för den här frågan och för att du med det här också uppmärksammar, riksdagsledamoten därmed också uppmärksammar de här smala hantverksyrkena och deras vikt och värde i vårt samhälle idag. Och det är viktigt för mig som kulturminister, även om jag inte är ansvarig minister just för utbildningsväsendet, så är det här ju en del av den, låt mig kalla det för då, ekosystemet eller infrastrukturen för de här hantverksyrkena. Och nu nämner du här då glasblåsarkonsten och det är verkligen en konst. Det är både ett konst och det är ett hantverk och det fyller väldigt många olika därmed också funktioner i vårt samhälle och där är det ett intresse för samhället och för regeringen att vi ser till att vi bevarar det här unika då, konstnärliga, kulturella och yrkesmässiga kunnandet för framtiden. Det här är en fråga du har om det skulle vara så att man skulle behöva göra en större översyn av just utbildningsväsendet kopplat till de här utbildningarna. Det är ju en fråga som bör ställas till utbildningsministern. Ingen fråga jag som kulturminister kan svara på. Jag kan konstatera, och jag vet att det är så att de kommuner, vi har ju ett system, en ordning ändå för detta nu där kommunerna är huvudmän oftast för den här typen av utbildningar. Där myndigheten för
yrkeshögskolan delar ut ett schablonbidrag och ett stöd för att det här ska kunna genomföras. Jag tror att riksdagsledamoten nämnde att Kulturrådet utdelar i sin fråga att det var Kulturrådet som utdelade det här bidraget, och det är det alltså inte, utan det är Myndigheten för yrkeshögskolan och dubbelkollat det. Och det är ju så att vi har en mängd olika hantverk som alla på olika sätt förtjänar samhällets stöd. Och jag tänker att det jag kan göra och det jag vill göra och det jag gör som kulturminister, det är ju att på olika sätt, och det lyfter jag fram också i mitt svar, försöka säkerställa att vi både har en marknad för den här yrkeskunnigheten. Vi har ett brett och ambitiöst arbete med att stärka konstnärers och kulturskapares villkor i Sverige. Det är såklart en nisch och viktig gren. Vi har den här nya politiken för gestaltad livsmiljö som jag nämnde, där vi ska utveckla kompetensen hos beställare, inte minst i den offentliga upphandlingen, så att man också kan ställa kvalitetskrav, att man ser till att man agerar förebildligt vad gäller just hållbarhet och design, och det är något som jag verkligen tror kommer att gynna också de smala konsthantverken. Den offentliga upphandlingen uppgår till totalt 700 miljarder kronor 2017, enligt den siffra jag har. Och det är klart att kan politiken, både lokalt, nationellt och regionalt, ställa den typen av krav på kvalitet, så bidrar vi långsiktigt till att stärka också hantverkarnas arbetsmarknad. Jag tänker också att nu går vi i ett samhälle där klimatfrågan och olika typer av hållbarhetsfrågor ju är kanske vår tids största utmaning att vi klarar av, och då ökar intresset för återbruk, intresset för traditionella hantverkstekniker ökar också, och ur den aspekten så menar jag att det är oerhört fundamentalt att vi bevarar just det här hantverksskickligheten och hantverkskunnandet som Riksglasskolan i Nybro ju är ett ypperligt exempel på. Jag har själv inte varit där, men jag blir onekligen också inspirerad när jag får den här beskrivningen av Gudrun Brunegård. Tack. Tack så mycket, Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, statsrådet Amanda Lind. Jag blir glad när statsrådet talar om hantverksyrkena som en del av vårt kulturarv. För det är det ju verkligen. Det är väldigt djupt rotat. Nu kom visserligen glasblåsarkonsten till Småland på 1800-talet, tror jag. Så det är inte någon väldigt lång, men den är väldigt djup å andra sidan. Och det finns ju även i Östergötland och Mellansverige naturligtvis. Och det som är intressant och som jag lärde mig när jag var på besök där, det är ju att många av de glasarbetare, erfarna glasarbetare som fanns när de stora namnkunniga glasbruken lades ner, har startat egna hyttor och ateljéer som finns lite varstans i Sverige. Som kanske jobbar som egenföretagare eller har någon enstaka anställd. Kanske tar en lärling som man lär upp och så vidare. Och på det viset så har man möjlighet att föra kunskapen vidare, och det är ju väldigt positivt. Men samtidigt så är den här skolan och utbildningen en plats där man då får sin grundkunskap. Och jag blir lite förvånad, för jag bad särskilt att man skulle dubbelkolla, och jag fick uppgiften att det var från Kulturrådet man fick pengarna. Men säger statsrådet att det är ifrån yrkeshögskolan, så tar jag det som en sanning. Och oavsett vilket så är det ett välkommet bidrag. Och det finns ju andra hantverksyrken som statsrådet nämner som också är viktiga att vi bevarar. Jag tänker bland annat på skomakeri och sadelmakeri och liknande saker. Jag bor ju själv i Vimmerby, där vi under många år hade en av landets båtbyggarskolor. Jag var själv ordförande i bildningsnämnden under en period, och vi brottades med frågan hur vi skulle kunna upprätthålla detta. För i båtbyggeribranschen är det kanske, man tror inte att man har träbåtar och så vidare, för nu är det bara snabba plastbåtar. Men inredningen även i de stora plastbåtarna är gjorda av trä, och man behöver den specialkunskapen. Och hade ett väldigt nära och bra samarbete med den lokala båttillverkaren. Man ska väl inte prata om varumärkesnamn här, men hur som helst.
De fick praktikplatser där och det var garanterat att de fick jobb efteråt. Men tyvärr så var det så få sökande så att det var inte försvarbart att hålla det igång även om man ifrån industrin då vädjade att vi skulle göra det. Det var efter min tid som man stängde båtbyggeriutbildningen. Under några år upprätthöll man det just som en yrkeshögskoleutbildning. Men även det fick man lov att sluta med. Och det är ju en stor sorg i en bygd där man då har haft den här traditionen. På samma sätt som det har varit en kollektiv sorg i glasriket när den ena hyttan efter den andra har tvingats stänga. Men just därför är det ju så viktigt då att Riksglasskolan finns där. För den gör då att man upprätthåller den här kunskapen och självbilden av att vi är fortfarande ett centrum för glasverksarbetet. Och på motsvarande sätt finns det säkert liknande i andra delar av landet när det gäller andra hantverksyrken. Så jag tackar så mycket för ministerns engagemang i de här frågorna omkring de smala men viktiga hantverksyrkena. Och hoppas att vi kan jobba vidare med det från våra olika håll. Tack. Tack så mycket, kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, precis. Nej, men jag dubbelkollade också det här med vart de här bidragen kom ifrån. Och närmare 800 utbildningsplatser får idag för den här typen av utbildning för de här smala yrkesområdena på eftergymnasial nivå får statsbidrag via Myndigheten för yrkeshögskolan. Och jag ska också säga då att Myndigheten för yrkeshögskolan administrerar då även de konst- och kulturutbildningar som bedrivs enligt förordningen om stöd för konst- och kulturutbildningar och vissa andra utbildningar. Och det kan handla om både att förbereda för konstnärlig högskoleutbildning eller att ge yrkesutbildning inom det konstnärliga eller kulturella området eller att bevara och utveckla kulturarvet. Så det här är ju väldigt viktigt, vill jag säga, även för min ansvarsområden som kulturminister, att utbildningsväsendet ju fungerar så att vi kan ha de här trappstegen av att intresset för, oavsett om det är konst eller hantverk eller design eller musik, det intresset växer ju ofta på förskolan och grundskolan, där man får prova att använda sina händer och att säkerställa att till exempel att slöjden finns kvar som ett ämne inom grundskolan, tycker jag såklart det är väldigt viktigt. Sen har vi kulturskolan och sen så ska det finnas möjlighet för de som vill specialisera sig att ha förutsättningar och möjligheter att göra det, både för den egna personen och dess skapande, dess möjligheter att yrkesutbilda sig, men såklart också för att Sverige fortsatt ska kunna vara en stark kulturnation, men också en stark nation, en exportnation för kulturella och kreativa näringar. Och det här ligger ju lite i det häradet. Jag tycker att jag hör det i er kommentar här också om just glasrikets stoltheten, både för besöksnäringen men också för export. Och här är jag också glad att regeringen nu har en export- och investeringsstrategi där man också pekar ut kulturella och kreativa näringar som någonting vi ska fortsatt jobba med. Det finns en väldigt stark och positiv bild av Sverige här och det bidrar ju väldigt många sådana här typer av kreativa kluster. Glasriket, men vi har också textilindustrin kring Borås och i Västra Götaland. Vi har olika typer av filmindustrier runt om i landet och de här specifika konsthantverk och hantverksklustren också som bidrar till den här helheten. Nej, men som sagt så tänkte jag också på detta med näring. Det är som sagt så att många av hantverkarna som jobbar med de här smala yrkena är egenföretagare. Kanske har en anställd eller liknande. Och där är det också viktigt att säga att regeringen ju har en politik för att underlätta för småföretagande på olika sätt. Till exempel, jag vill nämna det här växa-stödet som ska sänka trösklarna för enmansföretagare att göra sin första anställning. Och alla de här typerna av insatser för egen- och småföretagare är också viktigt just för de här smala hantverksyrkena. Men återigen så tror jag väl på att vi måste se det här som en helhet. Vi måste se hantverksyrkena och de här smala yrkena som viktiga i vårt samhälle som en helhet. Och jag tror och hoppas att intresset, som jag sa, kommer att öka också i takt med engagemanget för hållbar utveckling, hållbara material och att vi politiker också kan göra vad vi kan genom att ställa krav i offentlig upphandling men också som nu lyfta frågan, prata om det, väcka debatt och engagemang. Tack så mycket, Gudrun Brunegård, Kristdemokraternas slutanförande. Varsågod. Jag gläder mig över att höra ministerns engagemang i den här frågan, fru talman. Och
Jag tycker vi får jobba vidare ifrån olika håll så att man upprätthåller och att det finns växtkraft även fortsättningsvis för de här olika smala hantverksyrkena. Och för att ta ett sidospår som statsrådet själv var inne på också. Regeringen har ju även sedan tidigare regeringar satsat särskilt på besöksnäringen i olika fall. Och nu är det just glasriket som är på dagordningen, men det finns ju också andra delar inom de kulturella näringarna där Vimmerbyområdet och med Astrid Lindgrens värld och så vidare, där vi jobbar väldigt mycket med besöksnäringen. Så att det finns många kopplingar och ett stort värde av att jobba vidare för att utveckla även den typen av besöksmål ute på landsorten. Det är inte bara storstäderna där det finns intressanta saker. Och det är lite roligt när vi har pratat med min mans amerikanska släktingar, så har de pratat om att men vi måste komma och hälsa på er, för glasriket är väl där i närheten av där ni bor och så vidare. Det känner de till där på andra sidan Atlanten utan att vi förde upp det på agendan. Så att det finns verkligen växtkraft där. Men då är det också viktigt att man har de som också jobbar med yrket och som kan visa upp någonting. Och det var väldigt roligt att se det på Riksglasskolan, hur man, när man börjar på att få känsla för materialet och formen, så börjar kreativiteten och man experimenterar och man hittar nya former och uttryckssätt. Så att välkommen dit. Tack så mycket. Tack för det. Kultur- och demokratiminister Amanda Linds slutanförande, varsågod. Tack fru talman. Jag vill dock till slut tacka Gudrun Brunewald för den fråga hon har ställt mig, och vi delar uppenbart, liksom tidigare företrädare ska jag säga, för olika regeringar och partier i opposition, oron över hur kulturhistoriskt viktiga hantverksyrken ska kunna överleva framöver. Och politiken kan alltid göra mer. Men jag vill också som sagt mena att vi regeringen har idag en i många avseenden väl övervägd politik som tryggar många hantverksyrkens utveckling och livskraft framöver. Sen kommer vi säkert alltid att behöva fortsätta göra mer på många olika sätt och plan. Och jag tackar slutligen för inbjudan till Riksglasskolan. Får se om jag har möjlighet att besöka den framöver. Tack. Tack så mycket. Och därmed var interpellationsdebatten med anledning av interpellation 220 av Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna, angående det svenska glasarbetet avslutad. Kammaren övergår till att